20-30 eller 22-08. Bestäm förändringsfaktorn som motsvarar en ökning med 35%, så har vi A där nu då. Ökning, det betyder 100%. Addera med 35%. Så får vi 135% i procentform eller 1,35 i decimalform. B, en ökning med 8%, så har vi 100%. Addera med 8%, så får vi 108%. Vad är det för förändringsfaktor i decimalform? 1,08. Man dividerar bort med 100%, så får man 1,08. C, en minskning med 35%, så har vi 100%. Fortfarande, men den här gången så tar vi 35%. Så får vi 65%. Det här är redan förändringsfaktor, ni måste förstå den. Men i procentform, men när vi räknar, vi har vår förändringsfaktor i decimalform. Eller om ni gör något som andra, som till exempel mina elever som kommer från Syrien, de använder inte decimalform. De använder 65 av 100 istället. D, 8, minskning också, så 100%, så det här med 8%, så får jag 92%, så motsvarar 0,92.